Kokainkartellen består av flera länder och deras tillhörande vänstergerillagrupper som levererar jordbruksråvarorna. Verksamheten består av produktion, förädling, transport, marknadsföring, distribution, säkerhet, rättsligt försvar och penningtvätt. Produktionen är den mest arbetsintensiva delen och därmed den del som är mest känslig för arbetskostnader. Kartellen har alltså ett intresse av att behålla befolkningen på landsbygden i produktionsländerna i fattigdom. På grund av verksamhetens illegala karaktär har det också ett intresse av att hålla landsbygden laglös och otrygg så att polis och militär inte kan verka där. Dessutom har det ett intresse av att få sina anställda och leverantörer att arbeta av ideologiska skäl snarare än av ekonomiska skäl. Genom att montera upp och stödja kommunistiska gerillagrupper som skapar otrygghet för samhället men ger säkerhet för kartellmedlemmarna så har kartellen uppnått flera mål samtidigt. Det håller landsbygden fattig. Det förhindrar andra inkomstkällor för befolkningen. Gerillamedlemmarna riskerar sina liv och lever under primitiva förhållanden av ideologiska skäl. Och det skapar den otrygghet som den illegala verksamheten gynnas av. Länderna i den här kartellen låtsas att de inte är inblandade. I sin propaganda pekar de finger mot kapitalistiska karteller i länder som Mexiko. De använder sin position som suveräna nationer för att skydda verksamheten i internationella organisationer som FN. För att motivera gerillamedlemmarna målar de upp länderna som försvarar rättsstatsprincipen som onda imperier. Och de presenterar drogbranschen som en ideologiskt motiverad krigsstrategi och döljer verkligheten att det är bara en smart ekonomisk affärsmodell som gör kartellledarna extremt rika. De verkliga suckers i det här upplägget är gerillamedlemmarna som tror att de kämpar för en rättvis sak medan i verkligheten förstör de sitt eget land och upprätthåller våld och fattigdom för sina familjer och för sina grannar. Prenumerera, gilla och dela.